Hej Loppa, nu är det dags att öppna. Och det blev Mimmi den här gången. Mimmi! Mimmi! I dagens avsnitt så ska vi åka på kryssning! Nu är vi här i hytten. Jag har min data här. Och ja, som ni ser i spegeln. Där är hon. Världens bästa kvinna! Och killar, ni kan ragga på henne. Nej, men vi, så här ser hytten ut i alla fall. Och sen där borta har vi toan. Vi spelar det här. Yes. Ska jag ta ut dem nu? Ja. Har vi fått maten här och det är räkor, sallad och någonting mer. Och det är samma sak med hennes mat. Men nu ska vi äta. Hej, nu. Bara snubbar. Wow! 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 Jag måste nog säga att det är jämnt. Det är jämnt. Det brukar alltid vara brudarna som vinner. Men det var män. Var killarna starkare? Var tjejerna starkare? Var det? Ge er själv en fet applåd. Fan vad grejer man är. Ja, men hej och välkomna till nyheterna.
Nej, jag går i mina jul.